i bloggen. Just nu är Natalie i skolan och väntar på att hon ska ha sitt möte. Och, ja, så det är trevligt. Hoppas att ni har det bra. Så får ni ha det så bra så gör vi ett index om Natta, jag heter Enskilt och jag heter Enskilt, eller? Ja, så har det bra på sig.